Hej och välkomna. Idag ska ni få se om jag vågar hoppa 5:an och 7:an. Så häng med. Nu ska vi hoppa. 1, 2, 3. Nu ska jag hoppa 5:an. Tror jag. Jag hoppas att jag inte fegar ut. Men vänta, jag vill göra sådär som du sa. Gå upp på 7:an så kolla. För att det är läskigt det här. 5:an hoppar! Kommer du? Och sen! 2, 3! Här är jag GoPro och jag ska hoppa 5:an. 5:an hoppar! Ja, Linda! Linda! Jag får se. Vad är det? Det känns ingenting. Nej! Men gå då! 1, 2, nu! Jag säger att det är samma. Det är ingen skillnad. Jag hoppar. Kom igen. Ska du dansa nu, Tina? Ja. Ja. Jag måste liksom lugna ner mig. Hur kändes det? Skrik AIK är bäst. AIK är sämst, så hoppar du. Tack så mycket. Tack. Vad är det han bet? 2. Bra, Tindra! 1, 2, hoppa! Hur känns det i vattnet? Jättevarmt. Det är lite. Det kändes bra för jag fick lite ont i rumpan. Ja. Skulle du våga hoppa igen? Ja, det skulle jag nog fast. Ja, det skulle jag nog. Fast ja. Kör vi. Va? Du ska hoppa 10:an idag, eller hur? Nej, 10:an kommer jag inte hoppa. Kanske någon annan dag, men inte idag. Jag tycker det räcker med 7:an. Jag kommer hoppa nästa år. Alltså jag fick jätteont i mina lår. Nej, alltså det kändes som att man hoppar från 5:an faktiskt. Alltså man tänker inte riktigt på vart man hoppar från. Man tänker mest på att man hoppar. Kände du att det var så här, shit, nu är jättelänge i luften, eller var det samma sak? Det var samma sak. Så att du kommer hoppa 10:an. Du kommer säga samma sak när du hoppar 10:an. Det är ingen skillnad. Jag lovar det, 100%. Jag kanske hoppar 10:an. Jag kan ju kanske göra någonting. Vi får se. Den som kollar får se. Ja. Visst var jag modig som hoppade 7:an. Ni får skriva här nere om ni vill att jag ska hoppa 10:an. Tack för att ni tittade.